Det här är Silla Silvia, hon spelar Kathy. Och det här är Emil Nyström, han spelar Jamie i The Last Five Years. Nu hjälper ingen terapi, jag orkar inte kompromissa mig. Du vet få som lider av. Föreställningen handlar om vårt femåriga förhållande. Och Jamies, min historia berättas från början till slut. Medan Kathys historia berättas från sista dagen av vårt förhållande till första dagen. För att få en otroligt spännande upplevelse av att få se två karaktärers intima berättelse från under ett femårigt förhållande. Ja, vi har ju 6 stycken musiker med oss. För denna musiken är gjord av Jason Robert Brown och det är en fantastisk, annorlunda och berättande. Berättande musik. Ja. Mm. Vi har premiär. Nej, men det tar vi sen. Okej. Vi har premiär 8 april på Teaterstudio Lederman på Sankt Eriksplan. Vi spelar bara 10 föreställningar så vi hoppas att du kommer dit. Och du köper biljetter på kulturbiljetter.se. Vi ses där! Ja, vi ses! Ja. Hej! Hej då.